Gatan står still. Bra. Bra. Perfekt. Och ur det börjar du trava genom konerna. Och nu kan du peta på lite mer med spöet så han känner att han måste jobba lite nu. Och så ser du vägen. Sträcker upp tömmarna. Håller riktmärke. Bra. Lite mera trav, Sandra. Så ja, blir lättare att styra då. Oj, tjochim. Bra. Han måste trava, Sandra.